Hej på er. Hej på er och god morgon och gott nytt år. Och gott nytt år, nu var det mycket. Välkommen till 2018. Ja. Hoppas att allt är bra med er, det är det med oss i alla fall. Och att ni har haft ett fantastiskt, en fantastisk nyårsafton. Ja. Det hade vi. Ja, vi gjorde ingenting speciellt. Nej. Vi spelade bingolotto med barnen. Och åt jättegod middag. Mm. Och hade jättemysigt, byggde Lego. Så var det inte. Nej. Pojkarna har vaknat till typ 1, så att... Ja, det var helt sjukt. Ja, det var det. Idag ska vi åka till Leos Lekland här, lite senare. Men vi tänkte först har vi lite info till er. Mm. 2018 här så har vi diskuterat och planerat ganska mycket. Mm. Och vi har verkligen tänkt att i år ska vi satsa verkligen. På det här. Ja, vi vill ju att det här är så himla kul. Verkligen. Och det verkar ju som att ni också tycker att det är roligt att följa precis med i våran liv. Och vi vill ju att kanalen ska liksom växa. Man vill ju visa upp det man gör för så många som möjligt. Ja. Så att vi har faktiskt gjort så här. Att vi har tänkt sätta upp delmål på så här antal prenumeranter som vi kommer upp i. 5000, 10 000, 15, 25, jag vet inte exakt vilka siffror, men ungefär så där. Ja. Och då har vi tänkt att vi ska göra, liksom ge er en sån typ belöningsvideo. Alltså en lite mer speciell video. Ja, men lite... exakt. Alltså lite edgigare, liksom lite mer. Och då vill man ju ha, ju högre prenumerant antal man får, desto crazier vassare video, liksom. Precis. Så vi har ju några idéer själva, men vi vill gärna att ni ska komma med förslag också, så att ni får det ni vill ha. Precis. Så vi vill ni kanske har något asbra förslag. Exakt. Så vi vill jättegärna att ni kommenterar den här videon med vad ni vill se, de här lite mer extrema grejerna. För det är jätteroligt att se vad ni vill men det kan ha. Ju typ vara så här att Emil ska göra en brasiliansk vaxning. Typ. Men eller vi har fått in något förslag på att köra speedway. Ja, det är jättekul. Ja, alltså ni fattar grejen. Så bara bomba på med förslag. Vi vill jättegärna veta så vi kan ge er så rolig video som möjligt. Ja, för det är ju roligt. Och då för att komma upp i de här siffrorna som vi vill komma upp i, så behöver vi ju er hjälp då. Med att gilla våra videor, kommentera, dela dem. Säg till släkt, kompisar, vänner liksom. Att så här, kolla på de här. De gör roliga, bra videor. Liksom, om ni nu tycker det, såklart. Men det hoppas vi. Ja, fuck my life. Skit där. Så liksom bara om ni vill vara så vänliga och hjälpa till. Det var väldigt konstigt, men ni förstår vad jag menar. Så blir nu det här 2018 skitbra. Och vi tänkte alltså börja. Vad sa du? Inte nog med att det här kommer bli bra med YouTube, vi ska även gifta oss. Precis. Så nu kommer vi sätta fart med bröllopsvideos. Exakt. Deluxe alltså. Precis. Ja. Vi ska sätta igång med dagen här, så att vi syns väl framåt i leklandet någonting, tror jag. Ja, det blir nog så. Nu har vi precis kommit fram till Leos lekland. Woho! Är ni taggade för lek? Ja! Skönt. Gud vad skönt. Det verkar inte vara jättemycket folk här. Nej, vi hoppas att det ser rätt lugnt ut. Vi ser rakt in så här. Men så ganska lugnt i alla fall. Så vi håller tummarna för det. Ja. Är ni taggade för lek då? Ja! Ska du leka massor nu, Nils? Nu är det våran tur. Oj, hur går det, Nils? Går det bra? Ja. Snyggt jobbat. Hur går det? Ja, det går bra. Ja, snyggt jobbat. Tack. Hej då, Loke! Hej då! Och försvinner Nils. Hej då, Nils! Och hej då, Sofia! Jag är redo för action, familjen. Så bra fort jag körde. Nej, det gjorde jag inte. Nej, och, nu sticker han. Och nu kommer Nils. Får se vilken fart det blir. Ja, jag vinner, Nils. Jag vinner! Ja! Hej, Nils. Är du på engelset? Var det bra? Och där är mitt ben, ja. Hur du kliva ut, du? Vad sa du? Nu har jag kvar. Kommer din bollar nu?
kommer pappa snart, Nils. Vi kollar när han åker ormen. Hej. Hej. Du bara slamrar dig. Jag tänkte först att jag skulle klättra ner, sen bara, nej, fuck det. Hej. Jag tänkte stopp. Och nu sitter det fast. Oj. Snyggt dikt. Akta, akta, akta. Det var en tillräckligt. Nu kommer Nils igen. Fan Nisse, du har ju bra klättrarstrumpor. Pappa, jag får inte ha. Oj, vad långt du kommer Nils. Fastnar med trö. Att tur han inte var mer välhängd där. Så. Det hade svidit. Grabbar, är ni med nu då? Mamma. Oj. Så pappa också. Nu ska vi se mamma. Nu ska vi se när mamma klättrar. Det går bra det här. En gång till. Kom igen nu. Ja, visst är det snyggt. Får vi se nu då. Kom igen. Nej, gjorde du? Ja, jag gjorde det. Nej. Nej. Livet i en liten låda. Hopp. Ja, då åker vi hem då. Hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. Ja, nu blir det bike. Ja, här kommer Nils också. Nej, det gjorde han inte. Ja, här kommer Nils. Oj. Hej Nisse. Får du trampa och styra? Eller bara trampa? Bonk. Krock. Är ni klara för att cykla nu? Ja. Går det bra Nils? Ja. Run. Jäklar! Hej! Det är kul att hoppa studsmatta. En ren! Är det en ren där? Det där är alltså en ren. Kolla apan. Kolla, får ni sällskap av en tjej också? Nu är det dags för lite vätskepaus och kanske någonting annat. Ja, eller hur? Visst är du lite törstig? Du är lite törstig för du ramlade precis och slog i näsan. Det var inte skönt. Nej. Och där har vi en galning. Är du törstig, Loke? Ja. Vad du var törstig, Nils. Nu är det någon som var törstig. Jätte. Du är också törstig. Du som mest mäter vinkeln ifrån. Kan du öppna min cola för att annars så byter jag fler naglar. Nu är det paus. Egen paus. Vi vågade till slut skicka iväg dem. Så de får vara. Ja, de är just de där borta. Som är lite inhägnade som är här. Så det känns okej. Kan vi sitta och få ner pulsen lite grann. Ja, och dricka upp den här. Ja. De svepte ju sina festisar. Ja, det tog inte långa stunder för dem. Nej. Nej, då fick det vara nog. Mamma, kvinna! Nej.
mamma. Men du, har du pappa då? Nej. Tyvärr. Tyvärr. Ingen aning. Och vart är Nils? Här kommer han. Wee! Hemma med halmen. Ja, man säger så. Nu har vi precis varit och köpt pizza. Nyårsdagspizza. Nyårsdagen, så då är det ju. Vi hade planerat mat. Och sen kommer de igång på radion och bara, ah, det är internationella pizza de. Ja, man vill ju ogärna förstöra eller bryta en tradition. Ja. Nu vart det... Varför gör den på detta viset? Och för då då? Varför då då? Så nu ska vi väcka upp The Grabber and Grabbers bak. De har somnat. Ja. De somnade i, någonstans i Borlänge. Precis. Så vi ska väcka dem in och käka lite grann nu. Nej, nu har vi ätit pizza och jag äter kvarbrulle. Jag ska få bara halva. Är du mätt, Nils? Nej. Oj. Det där gick ju inte så bra. Det där var ju jätte... dåligt faktiskt. Vem ska få all den där pizzan, Nils? Ska Lennart få den? Ja. Jaha. Då får det bli så då. Ska vi städa? Jo. Vad gör du? Bär du Roger? Ja. Tycker han det är skönt? Vet ni vad vi ska göra, grabbar? Nu har det gått 5 minuter. Nu så ska vi gå och borsta tänderna. Och smascha blåthuset. Nej, inte idag. Vi får smascha pepparkakshus imorgon. Och polis. This is under the police. Oop, oop. Kolla. Vad gör ni två? Shaky, shaky. Åh, gud. Det går inte lila fyra. Eller kommer jag lila fyra? Gud, vad länge tills vi har renoverat om här, Emil. Här ligger en skruvmejsel. Ja. Nu ligger den på golvet istället. Äta tavlan. Vad har hänt här, Emil? Ja, jag skulle väl släcka lyset. Eller tända, eller något. Och sen var jag lite arg på grund av barn. Och så skulle jag tända väldigt hårt. Och sådär. Och sprack den. Och sen blev allting svart. Eller jag vet inte. Nu är det pyjamas påtagning, Emil. Nu, ja, jag ska gå. Eller bara barnen. Ja. Hörde du, din lilla bananhästbumling? Men vad är det här? Ja, med kläderna då. Vilka kläder är det? Vad är det? Oh. Vad är det här för mage? Dags att gå och lägga sig. Ja. Ja, klockan är så 11:30. Vi kämpade med barnen jättelänge för de skulle somna. Ja. För de somnade ju bilen bägge två på väg hem. Klockan 4 till 4:45. Mm. Inte bästa. Nej. Men nu sover de i alla fall i samma säng. Ja, det till slut. Det fick bli så. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på våran allra första video det här året. Ja, som vi har pratat om lite grann tidigare, kommer bli ett väldigt, väldigt, väldigt spännande år. Ja. Men så ni får, glöm inte nu att kommentera vad ni vill se som sådana här belöningsvideor. Precis. Så kommer vi ju som sagt återkomma i en separat video. Ja. Med vilka
vilka delmål det blir och vilka videor som kommer komma ut där. Men vi vill ju alltså, vi vill ju pusha det här så att det ska vara lite extrema ju, grejer. Vi behöver ju verkligen er hjälp för att nå det här. Precis. Och kunna göra mer. Exakt, för exakt. Precis. Ja, så vi hoppas verkligen på eran hjälp här nu med allt vad det innebär, kommentera, gilla, dela, prenumerera, allting sånt där. Ja. Och glöm inte att sätta på den lilla ringklockan heller så att ni inte missar någonting när vi har lagt ut någonting. Ja. Ja. Men vi syns i nästa video. Ha det så bra, hejdå! I wanna get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now.